Tim i ledningen. Sen har vi Tom och Vincent. Vi har, ja, det är ganska tajt där om tredje, fjärde, femte platsen. Men det är Tim, det är Tom, det är Vincent, Ludvig på fjärde plats. Vi har Algot och vi har William. Tim trycker om ledningen. Kommer hinna på sista rakan. Tom och Vincent jagar på.